Gamble! Alltså, okay. Gamble! Gamble! Ja, välkomna in, nya kunder. Jag ska gambla 4 min. Varför finns det inte fler maskiner, Kanto? Ja. Man vill ju sitta och gambla samtidigt, parallellgambla. Alltså, vi har ju inte 100% öppet än, liksom. Vadå inte? Eller, den här är snubben? Den här är öppen, men alltså, hela kasinot är inte färdiggjort. Liksom. True. Bli färdig innan vi tröttnar, okej? Okay? Jag tycker ni borde ha en till sån här maskin, för att om man kan gambla för samma samtidigt bredvid varandra, då kan man tävla den som lyckas vinna först. Oh. Det kommer få folk att ännu mer lockas till att liksom, stå här. Sant. Så nu kommer jag torska. Jajamän, let's go! På en sekund. Ja, du hann inte säga det innan du redan hade failat. Nu jävlar. Nej, det är en förlust. Det är... Får inte upp hoppet. Det är en förlust. Som sagt. Fan, jag fick upp hoppet för mycket. Ja. Nej, det ska du inte få. Jävlar vad jag högt hopp nu. Ja. Marcus, sluta förstöra för mig. Mitt hopp om att du ska förlora är högt nu. Jag försöker förstöra för mig. Ja. För den här standen någon gång. Ska den... ska det vara så att den första har lättare att stanna först? Du Gathering plus! Jävlar! Du gjorde det på 3 gånger! Jävlar, det gick fan plus mycket. Det är så alla säger, och sen när de fortsätter köra så förlorar de varenda ord. Man måste ju avsluta på topp. Det är redan gjort på det. Jag ska slösa mina guldmynt. Nice. Jag vill också ha sådär. Oh jävlar, vilket maskineri. Okej, vinn på första då. Fan, direkt när jag sa det förlorade. Vad sa du som man krav? Sån där skylt är dyr alltså. Ja, det frågar en annan skylt. Kom igen. Oh jävlar. Ja. Det borde vara olagligt att förlora. Ja. Varför ska den här fortsätta så länge? Ja, bara så att det är stegvis chans på att den stannar först. Så första högst chans att stanna först. Är det VIP-rum här med eller? Det är där folk ska bo liksom. Det här gillar vi alltså. Jag gick plus! Bara, stanna på topp nu, Kikrafta, så tar du så mycket pengar som möjligt. Nej. Jag kan fortsätta, jag har ändå gått plus också. Jag har 6 mynt på mig, så jag är neutral. Har du monster i golvet här, eller? Vi ska råna banken på ett lagligt sätt. Ja, råna banken lagligt. Är det kö här eller? Oh. Nej, jag har kört. Ja. Jag tror alla har kört här nu. Ska du köra glut? Jag tänkte vinna allt. Oj, tack. Ja. Ja. Kom igen. Stanna då. Stanna. Två rent guld fick jag för det här. Det här var det roligaste som jag med i mitt liv. Kör vi igen. Det där var riktigt spännande. Nej. Nu torskar jag direkt. Vinner ni? Ja. Yes. Du vinner jävla massa. Vi är bäst. Om du snurrar en 360 och slänger in den så vinner du. Men det jag vet inte om det stämmer. Du kan prova. Okej, vi prövar. Fuck. Helt fel håll. Oj, har du varit nära? Jag ska snurra jättefort. Ja, om jag lägger in 4... Åh jävlar, vad snurrar du? Om vi lägger in... Ja, fast du lurar inte maskinen. Nej, det är tydligt det. Jag kan bara lägga in 3 just nu. Fan, det är en kamera här som kollar om man snurrar. 10 har vi där nu. Ja, det är en kamera där. Du måste snurra. Kör nu. Snurra. Ja, det har inte startat. Så, nu. Nu snurrar jag. Ja. Ja.
Wow. Kom igen, kom igen, kom igen. This one, is this one? Kom igen. Nej! Snurret fungerar nästan. Ja, kom igen. Kom igen. Kom igen. Bränn ner hela stället! Jag ska lägga ett mynt. Se här nu. Det gick inte ens en sekund och alla stannar. Kom igen, Plankus. Aj. Alla så. Om vi alla bara peppar maskinen, när vi går till en varsin ruta och bara, kom igen, kom. Du kan bli grön. Oj, oj, oj. Duktig maskin. Bli lika grön som Kantus. Ska jag lägga i ett mynt? Kom igen, kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Gör det inte, maskinen. Gör det inte. Gör det inte, maskinen. Vad är poängmästa någonstans? Kolla, du peppar inte lika bra som mig. Kraften. Ja, det var poängmästarens fel. Lovar. Okej. Lovar. Kan man kasta i ett brödbit här? Varför är det ett glasblock här? Nej. Va? Jag vet inte. Att man kan beställa big jobb här inne. Oh, nice. Ja, så ni kan få jobb. Ja. Har ni fått något big jobb sen jag anställde? Nej. Okej. Det har bara gått ner för. Eller så har folk fått sina hus uppbyggda redan. Och de tänker, vi behöver inte få något uppbyggt längre. Alltså de flesta har väl typ ett hus nu, så du... Ja. Tyvärr så kanske du... Ja, jag startade det för sent. du kommer kanske lite sent med den här businessen. Men... Ja, men det finns fortfarande yta att täcka. Ja. Ja. Det kommer säkert någon som vill ha något hus någon gång. Ja. Men jag tänkte att vi kanske ska fixa... grön och röd färg, och så ska vi skriva upp skyltar här med era namn, och så när ni är lediga så kan ni färga namnet grönt, och när ni är upptagna med typ bygga eller någonting så markerar ni namnet rött. Skulle vi inte ha det här? Ja, där kan det vara. Jag vet inte. Jag var med Matte, sa att det skulle vara det. Ja, Matte har inte berättat något sånt för mig, så jag var det. Är det här toaletter? Nej. Jag tror det är Okias kontor. Ja, okay. Det här är ju inte färdigt, så... Är det här toaletter? Nej, men Kia, vad har du gjort nu? Att jag var lite stressad, för jag tänkte... Det här ska ta folk. Mats? Va? Mats? Nej, va? Inte Mats. Mats, kom. Det är Mats. Okej. Okay, nej! Nej, men... Varför gör jag så? Nu kan ni färga era namn. Så kan vi inte typ bara skriva Kulbert där? Bara för att... Eller så beskriver man vad färgerna betyder. Oh. Men jag antar att ni båda är lediga, så ni får grön färg. Nej. Det är bara vad jag antar. Så. Nej, jag blev missnöjd. Jag blev nu. Nej. Låt mig titta en grej. Jag ska på experimentering. Va? Jag är förvirrad. Samma. Rusa. Va? Hallå? Linda? Vadå? Vad fan händer här? Vad är det du behöver hjälp? Hibs. Va? Hibs? Va? Du har tagit Hibs. Vilka har tagit Hibs? Vem har tagit Hibs? Vilka? De har tagit Hibs, jag vet inte vilka det är, men de har tagit Hibs! Vem? Sheriff Kia, kan du kolla läget på det? Det är det jag frågar om. Vänta, Lin, vilka har tagit Hibs? Okej, så här är det.
Ni vet vad som hände förra gången, va? Igår? Jag och Hips skulle iväg och hitta... Jag letade efter Golki, va? Just det, det var du och honom. Vi två blev tillfångatagna. Jag lyckades rymma. Och jag vill jättegärna att vi tar tillbaka Hips också. Okej, men... Vet du var det ligger? Men vi... det är bakom berget här. De har säkert fortfarande kvar. Är det här liksom en grej som vi behöver hela stadens hjälp för, eller vad? Om ni vill tackla på alla de här banditerna er själva, sure. Jag tror att vi behöver all firepower som vi kan få här. Mm. Och jag är lite löst på avtryckaren här nu, för jag ser att du har ingen hatt på dig, Lind. Nej, men de snodde min hatt! Ja, men den kan vi let it slide, liksom. Ja, men det kliar i avtryckningen. Men då får vi samla hela stan. Ja, vi samlar hela stan. Okej, samla hela, vi kan samla vid salonen, kanske. Yep. Samling i salonen, vilka var det? Samling i salonen. In i salonen. Är det samling i salonen? Ja, men först så har vi en borgmästare. Ja, vilka var du sa något? Ja, men jag vet inte vilka det var. Jag vet inte. De kom inte härifrån. Jag har aldrig sett dem innan. Okej, men det har ingenting med liksom Golki. Han, alltså, det nej, det tror jag. Nej. Okej. Jag tror inte det. Okej, kom. Vi sticker till så. Ja. Jävla vad snabbt ni kom. Holy shit. Jag vet inte om du... Det är hål i golvet här uppe. Jag vet inte riktigt om det är dags för... Party. Jaha. Då vill jag att alla får er uppmärksamhet till Lind. Kan Lind stå på scenen? Var det ingen Lind kan stå på scenen. Ja, Lind stå på scenen, Lind. Wait, jag behöver upp komma upp annars ser jag inget. Du, bara vad är Lind? Det stod en skylt bortom att du behöver massa järn. Jag fortfarande... Det var inte tid för det, du! Aj, du började slå mig! Det är kul! Lyssna upp! Okej, det här grejen. Jag och Golki stack iväg för att leta efter... Nej, jag och Hibs stack iväg för att leta efter Golki. Ja, just det. Strax utanför staden så blev vi kidnappade. Tillfångatagna av banditer. Jag lyckades precis Golki fly. Eller... Ah, okay. Ja, jag vet Golki, inte vilka det är. Då, jag vet inte, Golki var inte där. Det var alltså flera banditer. Så kan vi istället bara hämta Hibs därifrån? Jag kunde inte ta för loss hans rep. Så han är utanför staden? Han är utanför staden nu! Alltså, är Hibs liv verkligen så viktigt? Ja, du är ju sheriff, han är medborgare, så tycker du... Men det är Hibs! Alltså, om vi räknar så här då, vad bidrog Hibs med till den här staden? Har han ens ett hus själv? Han var ganska trevlig allmänt, tyckte jag. Så jag kan traska bort dit själv om den inte vill. Han hoppar ner i grottan självmant och nu har han blivit tillfångatagen. Liksom, vad händer? Ja, han råkar bara illa ut hela jävla tiden. Hibs hittar ju oss. Du står och säger ja, han hittar ju oss. Nej, men jag är väldigt lätt för att falla för grupptryck så här. Men, jag är på att rädda Hibs. Jag är också på att rädda Hibs. Jag är på att rädda Hibs. Jag är också på. Ja, äventyr. Okej då. Okej, men innan vi går någon annan som vill säga någonting, alltså eftersom att vi ändå är här nu. Ja, okej, jag är också på, Lind. Jag är på. Spring då! Jag vill säga en rädda Hibs! Sheriffen, så här ska inte se ut. Ska vi vara tvärtom? Du är ingen cowboy. Sticka på mig, Lind! Ja, jag vill säga något. Jag vill säga såhär. Någon sa tänk om den fälla. Och jag vill inte att den tanken ska försvinna. Vad händer om vi säger nu att de banditerna vill att staden ska vara tom för att göra något? Vad kan du? Får jag inte hämta en revolver? Ja, där. Okej. Okay. Ja, de är helt redo. Aj. Ja, jag är helt orolig. Jag är lite snabbare än hubben. Det där var lite väl nära. Jag har inga vapen på mig. Men vänta lite nu här. Ska vi rida i förväg eller? Och bara scouta ut stället? Jag kör, full fräs. Stallmästaren. Ja, det går inte så jävla snabbt för mig. Hästkompisar. Hallå hästkompisar. Vi är alla snabbare än mig. Alltså fan. Kör om dig. Den hästen suger. Var det meningen om man skulle sticka? Ja, jag är snabbare än Marcus i alla fall.
Så jag bryr mig. Okej, lugn. Ja, men jag bara hit. Jag vet inte vilket håll alltså. Kan vi ta en hit av Barton och Berg? Ska vi vänta på alla? Har vi alla med oss? Vänta. Lind får väl säga lugnt. Bort att vissa inte har hästar. Där kommer de. Oh. Är det bara jag eller mer sand än vanligt? Vars vad? Vad är mer sand än vanligt nu? Vänta, jo det här känner jag igen. Vi ska hit bort. Jag kommer inte ihåg vart du var. Kommer du inte nyss här inne? Var inte du här precis? Allt flashar before my eyes. Men hur fan ska vi som inte har häst komma upp här? Här. Va? Där borta. På andra sidan vattnet. Åh, shit, det är någonting där. Jag ser ingenting där. Va? What? Där. Jag ser ingenting. Aj! Varför du? Där. En världens underplats. Nej, men. Måste sätta mig. Nej, min häst. Häst. Ja, vad är det där? Jag ser stockar och stenar där borta. Va? Vad här? Hallå? Ips? Alla, det finns till och med servetter och våtservetter liggande på marken. Vadå? Snippapper. Nej. Ja, det kanske är papper. Ja, det kanske inte är det. Det står saker på dem. Göra bättre morotssoppa. Knycklat papper från en journal. Vad står det på den? Oj. Vad står det på den? Det var ju från Jonas. Bossen bestämmer vad vi ska göra. Men vänta, har vi någon journal? Kan vi få ihop dessa papperna till en journal eller någonting? Det står redan mitt hem till jag har journal. Här står det någonting. På den här står det, den ena rymde. Bossen bestämmer vad vi ska göra nu. Den ena, var är du då? Lind. Ifall han skaffar hjälp så måste vi dra härifrån. Tur att jag har... Oh. De drog härifrån alltså. Så, ja, de drog härifrån bara för en rymde så att ifall han skulle skaffa hjälp då skulle de klara. Men kan vi se någonting då? Hur länge sedan var det du drog, Lind? Precis. Och då kan de inte kommit långt. Nej. Undrar varför de skrev upp det på papper och sen la det här. Vi har tagit 100 år på oss med... De har dragit i all sin hast, för journalen verkar ju åkt med delvis i alla fall bara. Mm. Ja. Ja, det är sant. Mm. Men vart kan de ha stuckit då? Tror vi att de har sprungit vidare hitåt eller? Ja, är det någon öppning? Ja, det känns ju som hit hade varit det bästa sättet att springa om jag vore en bandit. Fast här kommer jag. Jag går och försöker få en utsiktspunkt här uppe. Eller så får du göra borgmästarna. Okay. Och Mare. Okej. Allt ser likadant. Hitta papper på marken. Och kanske tappat mer av sin journal. Jag kan inte kolla med min kikare. Min häst i vägen. Jag tänker på det. Varför... Man ser ingenting. Lind kanske ska läsa papperna eftersom att du har varit... Ska jag läsa pappren? Ja, men det är du som känner dem här. Du förstår hur de pratar. Det är dina kompisar, dialekt, Jonas och grejer. Jag snackar som då. Saknar redan mitt hem. Tur att jag har journalen. Vad är det så att prata? Vart ni kidnappar utav sådana människor? Alltså, den röst kan jag inte få ut i huvudet. Jag har haft den hela natten. Åh, nej. Jag visste, jag förstod inte att kidnapparna var dumma i huvudet. Sorry. Vadå är kidnapparen Marre? Bossen stämmer. Jag bestämmer vad vi ska göra nu. Bra där, partner. Tack. Påminnelse. Gör bättre morotssoppa. Den där morotssoppan. Alltså. Jävla bra känner du när du kan namnet. Du kan deras favorit. Ja, men vi blev matade igår. Alltså, det var värsta soppa jag någonsin ätit. Det är ändå verkligen kidnappar mat, dem och matiga och grejer. Ja, de vill hålla oss i liv. Alltså, någon lär ju ha sagt det här och jag har inte hört det. Men jag tänker ju, papporna, det är som att de har sprungit hit liksom. De har tappat det längs vägen. Det har du rätt så jag faktiskt. Tänker att det är antagligen mot det här hållet vi ska då, om vi ska hitta dem. Ja, kika läget. Då drar vi den. Ja, shit, han är ju båt. Jag vet inte hur långt vi ska rida ut och splitta från hela gruppen, men ni ser ingenting. Nej. Hej. Tja. Varför är det ni tillbaka? Man ska fortsätta. Jag vill bara inte splitta från gruppen för mycket.
Ifall de hittar någonting så rider man iväg. Jag går upp här. Där är Bumbi. Jag kan inte vara den där skogen också. Så jag. Nej, han redde tillbaka. Ja, exakt. Han redde tillbaka. Det är väl utspridda? Lite. Hult, jag vill inte vara fast på mina axlar så rör vi oss hemåt. Ja. Vi måste kika det här. Vi hörs, boys. Vi saknar inte folk nu. Jag saknar borgmästaren och Kanto. Vad ska vi ska vi dra tillbaka till stan? Ja. Kant och borgmästaren har de ridit iväg. Nej! Jag vill inte förlora mitt rep. Du får springa fram. Det gjorde jag så. Jag fick ta rep. Nu kommer det gå fortare med. Så, hoppa av. Men nej. Behöver ni hjälp så gör jag rep. Nu blir det natt och grej. Linn bara lurar ut oss för att dö. Nej, kaktus. Okej, vad är de här jävla förövarna nu? Alltså? Jag hittar ingen alls. Är det ingen här? Jag hittar inte spårmässan under Kanto. De är ju också spårlösa. What? Men säkert. Vad fan, ingen har rånat mig. Säkert blir de också tagna. Vänta, pratar Lind sanning? Wow, vadå, är det första gången jag talar sanning? Lind, är Hibs borta på riktigt? Hibs är borta. Det ser ut som du har den där läppen nu. Du måste komma ihåg något mer. Vad säger journalen dig? Det säger ingenting. Vad är journalen? Vadå för journal? Vi hittar ju pappersjournalbitar där borta vid de där stockarna. Jonas. Såg du att det var någon som skrev i journalen? Vad fan? Jag vet att en av dem hade en. Jaha, är det Jonas Dit? Det är ju min gamla kollega. Nej, det var Jonas Hit. Som var din. Jaha, okej. Okay, ja, okay. Men var det inte Jonas där? Bit? Vi tror inte att Hibs har halkat ner i spindelgrottan igen, eller? Yeah. Tror du han rymde från dem och råkade springa in i spindelgrottan istället för att springa till oss? Ja, det har ju hänt tidigare att han har hamnat i spindelgrottan. Jag menar, chansen jag finns. Har den inte varit där innan, sa du? Alltså, den ser nästan ut typ som pirater. Hallå, hör jag jobbar här. Pirater? Hörru! Skärp dig! Händer nu! Skärp dig! Men då måste man ju slå min gris här. Hon slår min gris. De hade ingen båt. Eller ja, de hade en liten eka i vattnet i alla fall. Det är det. Men vilket håll? Vet du vilket håll de kom ifrån? Nej. De tog mig och Hibs bakifrån. Men vart var ni då? Ja, vi hade precis tagit oss ut från stan. Men, vad sa du att de var för någonting? De tog honom bakifrån, sa han. Det var det viktiga. Det var roligt utan mig. Alltså, jag hörde inte de pratade om han sa att de tog... Nej, okej, jag ska inte upprepa det där igen. Vem tog dig bakifrån? Pirater. Pirater? Banditer. Men hur gjorde han det? Mer i detalj. Okej, alla tysta. Sluta fråga om hur han... Men såg de ut som banditer eller liksom såg de ut som typ pirater? Mer pirataktigt egentligen. Hur såg de ut? Oh, tja. Jag lyssnar här nu, jag ska inte störa. Lin. Ja. Det viktiga är ju, behöver du fortfarande järn? Men, nej, det är inte det viktiga. Vi försöker ta reda på var de här piraterna stack någonstans. Ja, just det, piraterna för fan. Ja, just det, fortsätt. Det är ingen som har liksom erfarenhet av att vara pirat som bor här i stan. Jag vet inte riktigt. Men du, Lin. Du, fick du några fler namn? Nej. Det var Jonas. Och det var Jonas. Så fort någon sa det namnet så fick den andra en smäll. Så jag antar att han inte skulle säga det. Hette någon Nils? Nej, jag fick bara höra Jonas. Jag tänker Nils. Det var ingen som hette Harald. Nej, men det var typ... Namn att ha som pirat. De berättade någonting om någons hand. Hand. Har de händer? Lind. Va? Eller var det en fot? Lind. Nej, det var en hand. Lind. Ja. Jag vet att detta är ett jättekonstigt namn. Men du kan inte höra om någon hette Lillfota. Jag är så säker på att det var hand. Ja, men skulle någon heta Lillfot, grattar? Det är ju faktiskt Lillfot. Jag tror att han kan komma med någon konstig grej.
Ja. Jag tror att du har varit uppe för länge och byggt massa hus här nu, Kräftan. Du måste sova. Det är mycket möjligt, men tro mig, det finns en story bakom det där. Men i alla fall, du hörde inte någon som heter Lillfri. Hörru, jag sa ju det. Nej, jag är så säker på att det var hand. Vart får du fan ge mig alla dina morötter? Kom. Men så var det någon som hette Lill... Eller vad sa du att han hette? Eller vad pratade han om? Någon hade en liten hand. Han hade en liten hand. Jag tror det var hand i alla fall. Lillhand. De måste Lillfinger. De pratarna måste bli bättre på att komma på namn. Men det finns ju knappt något hav i närheten. Vad skulle pirater göra här? Jag vill jättegärna bara lägga mig ner och vila i några minuter. Men går du och lägg dig lite? Ja, gör det. Tack. Se ifall du kommer på någonting. Jag ska också kolla. Nej, förlåt. Jag är glad. Oh. Är du glad? Ja, han är ju dime hela nyllet ju. Klart han är glad. Ja, han har varit på dime-kryssning. Ja. Ja, han har med.